Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så ska vi sy och det är ett enkelt klädprojekt. Och här har vi den färdiga produkten och det är en sån här asymmetrisk topp med ett axelband. Väldigt enkelt, ni behöver inget mönster. Vad ni däremot behöver är en topp eller ett linne som passar, som vi ska utgå från. Och det här är i stretchtyg, bara som ni vet. Så ta vilket linne som helst med spaghetti axelband eller vanlig axelband som passar i stretchtyg. Och sen såklart det stretchtyget som ni vill göra det här projektet av. Förutom det så behöver ni tygsax, måttband, knappnålar, en märkpenna, mönsterpapper eller bakplåtspapper går också bra om ni inte har något sånt här mönsterpapper. Ett tunnare papper helt enkelt. Tyget såklart och en matchande sydtråd. Och sen även är det bra om ni har ett sånt här kantband. Och det här ska vi ha till follen sen på slutet. Men det är inget måste. Jag ska visa två olika sätt att göra det på. Så om ni inte har något så är det ingen katastrof. Och ni kan ha det här kantbandet antingen i samma färg som tyget eller i en annan färg. Så vi ska börja med att rita av den här toppen som ni har här. I mitt fall så är det ett kort linne med såna här spaghetti straps. Tunna axelband. Vi ska helt enkelt bara rita av den här och vi ska rita utanför 1 cm sömsmån som vanligt. Så börja med att rita av själva livstycket. Sen när vi kommer till ringningen, halsringningen, så kommer vi såklart försöka. Vi kommer att behöva hitta på lite själva eftersom det ser helt annorlunda ut än det vi har nu. Vi måste improvisera lite helt enkelt. Jag ska bara se till här att vi blir klara med livstycket först. Okej, nu är vi framme här vid den här ovandelen. Så se till att märka ut då exakt var den slutar. Så det här blir i ärmhålen skulle man kunna säga. Och sen får vi då på fri hand skissa ut den här, det enda axelbandet. Och det blir såklart snyggare om vi gör ett lite bredare. Det blir ju inte snyggt om vi gör ett liksom spaghetti axelband. Utan om ni tänker som det är själva tyget som går upp. Så det är inget löst axelband utan det är liksom en del av framstycket. Och vi vill gärna att den här främre kanten då ska svänga lite här. Det blir inte så harmoniskt om det bara går rakt över. Och sen ett axelband helt plötsligt. Utan vi vill ju liksom att det ska gå lite på diagonalen så att säga. Så här får ni alltså skissa med fri hand. Men ja. Ni har ganska fri hand. Men tänk på att det blir bättre helt enkelt. Om vi gör en lutning här. Sen ska vi då försöker avgöra längden här på axelbandet. Och det behöver inte vara så svårt. Vi mäter härifrån. För det är liksom här som själva livstycket tar slut. Och sen så mäter ni helt enkelt bara längden på de axelbanden som sitter på den här toppen som ni utgår från. Och sen tar vi helt enkelt bara samma längd. Det är det vi har måttbandet till här. Och överför den här. Så se till att ni har lite extra mönsterpapper där så att ni kan rita till det. Så nu ser mitt mönster ut så här ungefär. Och framstycket och bakstycket kommer ju se exakt likadana ut. Så vi behöver bara ett stycke. Och nu ska vi då rita ut det här på tyget. Och tyget har jag nu lagt dubbelt. Rätt sida mot rätt sida. Så att jag bara behöver klippa ut det här en gång. Men jag får två likadana delar. Men som är spegelvända. Så lägg det här, som sagt, dubbelt tyg, rät sida mot rät sida. Se till att ni har ordentligt med sömsmån runt omkring. Och sen kan ni nåla fast det här pappret.
Och sen ta den här markpennan som jag nämnde i början att ni behöver. Går ju kanske bra med en blyertspenna, men såna här markpennor är bra för det går att liksom bara gnugga bort. Och så kan ni rita runt då. Så ni håller fast det här för säkerhets skull, rita runt och sen är det bara att klippa med tygsaxen. Så där, nu ser det ut så här då. Nu ska vi sy ihop här, våra två stycken. Så det vi kan göra nu är att nåla ihop sidorna här. Och det är här vi ska sy vår första söm. Samma sak på andra sidan. Nu sätter vi igång och syr här. Inga konstigheter. Så jag syr en raksöm och sen syr jag en till söm. Jag syr en zigzagsöm. Och det blir liksom, vad ska man säga? Nu så fransar sig ju inte det här tyget. Vanligt tyg fransar sig ju oftast, men det här är ju stretchtyg så det liksom bara rullar sig. Men den här, trots att det inte fransar sig så kan den här lilla rullen ställa till då, så det blir knöligt på insidan. Så det är därför jag syr ihop de här två, den lilla biten som blir över så att säga. Jag syr med en zigzagsöm där och det är för att de inte ska rulla sig. Och för att inte sömmen ska spricka givetvis. Okej, så nu har jag sytt på båda sidorna här. Nu ska vi sy ihop upp till här på axelbandet. Och här vill det ju till att ni mäter ut. Kanske kan vara på sin plats att prova den här på. Och liksom se att längden är bra. När ni har bestämt det så är det bara att sy rakt över med en raksöm och sen göra på precis samma sätt som jag gjorde alldeles nyss så att vi avslutar med en zigzagsöm. Och när vi har gjort det så är det enda som återstår att folla överkanten och underkanten. Och det är där som det här kantbandet kommer in i bilden. Så nu kan ni alltså göra på två olika sätt här. Antingen kan ni ta det här kantbandet och jag tror att ni vet hur man använder ett sånt. Så vi syr liksom fast det på ena sidan och sen viker man det liksom över så att det blir som en snygg kant. Och sen syr man med en söm till. Så det enda som kommer synas på utsidan är en rak söm liksom. Och vi får den här follen då igen. I det här fallet så skulle det bli en annan färg då. Men om vi inte vill ha det här kantbandet så kan vi bara göra en vanlig foll. Och det gör vi genom att helt enkelt bara vika in en centimeter ungefär. Och sen sy, som sagt, det här tyget är stretchigt och det fransar sig inte, men däremot så rullar det sig. Och stretchtyg kan ju lätt spricka i sömmen om man gör vanlig raksöm. Så därför gör vi en så kallad dubbelsöm eller tvillingsöm. Det finns symaskiner som har en sån färdigt inställd söm och även en tvillingnål. Så det kan man använda sig av om man har det på sin symaskin. Eller så kan man bara sy två vanliga raksömmar som jag kommer göra här.
Så först en och sen en till. Men då vill det till att man kan sy rakt. Så om ni är helt nybörjare och kanske inte är så bra på att sy rakt ännu, så rekommenderar jag att ni använder er av den här tvillingnålen och dubbelsömmen som alltså finns färdiginställt på de flesta symaskiner. Så jag syr alltså på det här viset hela vägen runt. Det enda som kan bli lite knöligt är när vi kommer till ärmhålan här. Och där kan vi bara göra så att sömmen blir lite smalare, så att det blir en söm istället för två. Det kommer ändå inte att synas. Nu ska jag försöka visa lite närmare här hur jag har gjort. Så här ser ni att jag har gjort en sån här dubbelsöm. Så den är en liten bit från kanten. Det är nästan en centimeter från kanten. Och sen är den andra sömmen precis innanför. Och försök hålla ett harmoniskt avstånd. Så jag skulle säga ungefär 2 mm kanske mellan de här sömmarna. Och sen som sagt, när jag kom till ärmhålan här, så har jag bara lite snyggt kört liksom in till en söm här. Jag ska försöka visa här så att ni förstår. Det kommer ju inte synas, men jag har liksom bara gått över till en söm här i själva ärmringningen. Nu är vi ju helt klara här, så här ser ni ju det färdiga resultatet, och som sagt, som ni ser, så är det här superenkelt. Så det enda ni egentligen behöver är ju tyg, en symaskin såklart, och en topp som ni kan utgå från. Så det här är väl ett jättebra projekt för er som är nybörjare och kanske är sugna på att lära er att sy egna kläder och så. Så det här är jättebra projekt att börja med. Man kan liksom inte riktigt göra fel. Det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera på vår kanal, och jag hoppas att vi ses i nästa video.